blinserna. Det är så jäkla goda. Som i Lausanne. Ja, ja, precis. Har ni akkreditering? Höjdhoppskajsa, Hegge. Känner hej, hej. Det är lika för alla, tyvärr. Men alltså, jag brukar hoppa här och ha, du vet, förr. Ja, tyvärr. Vi bor ju här. KB! Hegge! In, ut. Ska ni in? Ja, absolut. Vi måste vara kvar och fixa lite grejer bara. Okay. Vi kommer. Jag har upp lite skumpa till mig. Absolut. Ja. Tyvärr. Jag är ledsen. Du, finns det någon mat där inne eller? Ja, det är vanlig snittbuffé. Mm. Du. Skit i honom. Easy peasy. Tänk om man hade haft sådana här på ribban när man hoppade förut. Hade man inte kostat på sig några slarvridningar direkt. Hur högt är det tror du? En 80. Här fixar du. Backa bak 10 meter, kom igen. Jo, kom igen nu. Backa. Så. Sen lägger du någon liten gren eller någonting så du har ett märke där ungefär så du vet hur du ska starta. Så springer du. Liten kurva. Upp, hopp. Flygfärd. Landning. Mycket enkelt. Allting handlar om att bara förvandla den fart du har framåt uppåt. Så jag tycker du springer lite här. Och så hoppar du lite här ungefär. Det är lagom. Ungefär? Ja. Alltså jag behöver nog ha lite mer exakt om jag ska fixa det här. Det är ingen jävla plastribba vi pratar om. Nej, sluta skåpa dig. Du får stå här och fokusera lite så går jag och fixar snittar och sådär så länge. Ciao, ciao. Men då ska du lämna mig här nu? Hallå? KB! Titta på tiden. 12:51. En lysande bil. KB! Vad fan gör du här? Hoppa då! Ja, jag ska! Kan inte jag få den sista gåsleven av dig? Jag måste dra nu va? Ni fan, ja okej okay då. Ja, okej. Okay. Vi ses där inne va? Mm. Hej då! Vad du har lassat på dig? Är du hungrig eller? Känner mig. Ja. Du, var sitter du någonstans? Här uppe. Kungen Reinfeldt, vet, till höger. Jaha, ja. Vad kul, för att jag sitter också här uppe med Freddan och gänget. Och... Vi har en allvarlig skada vid västra ingången. Funktionärer vid ingång 7 är efter. Det är ju så mycket folk här. Ligg bara still, vi löser det här. Det kommer honom. Åh, herregud. Hägge, Hägge, Hägge. Jag sa ju åt att du ska vara här. Alltså, jag har skadat sådär, tror jag. Hägge, är du okej? Okay? Hägge, nu kommer det kännas lite här, Hägge. Saxa! Av allt du kunde ha gjort. Alltså, man, det är ingen som har saxat sedan 50-talet. Jag skulle ju landa på fötterna, hade jag tänkt. Skit! Var jättenära! Ja, det är som jag alltid brukar säga. När svalorna flyger högt, då blir det regn.